Ja, då har vi Sanne Salomonsen efter spelningen i Boden. Ni har varit på turné i Norrbotten och varit på några ställen nu. Altså, hvor har vi varit? Vi har bara varit här i 3 dagar nu. Vi har varit i Kiruna, vi har varit i Jokkmokk, och så är vi här ikväll. Det är första gången jag har varit i Jokkmokk till exempel. Så långt uppe har jag inte varit förut. Hur har det varit? Fantastisk. Virkelig. Men jag måste säga att ikväll var verkligen special. Det var en fantastisk publik. Och det gör att vi blir lite bättre, tycker jag. Ja, det var riktigt skönt ikväll. Vad var det som var så speciellt? När publiken är så mycket med ifrån början. Igår var också, i Jokkmokk var också en fantastisk kväll. Men de satt långt bak. Så när jag kom in, och som jag berättade i showen, så ser vi egentligen bara de första raderna. De sista sidder alltid i mørke. Jeg så jo inte hur många människor som var, för de sad alle deroppe bakom. Så jag gick ut i publiken och hämtade ned dem, så de kom ned på de första rader. Det kändes konstigt att spela för sommar. Nej. Men de var bra också, verkligen, det var de. Men ikväll då, hur skulle du beskriva det? A night to remember. Verkligen. När den här turnén är slut, vi spelar 45 konserter, tror jag det är, på 2 månader. Då blir det här en kväll vi huskar. Vad skulle du sätta för betyg på er? På oss? Det gör jag inte, det kan jag inte. Det enda jag kan göra, jag kan sätta betyg på hur vi mådde. Och vi har haft en underbar kväll. Verkligen. Kul. Tack ska du ha. Tack ska du ha.